Hej! Ni kommer att se en film om hunden Milo i Jack Labrador som är 2 år gammal. Och den kommer att handla om hur jag har fått Milo rådjursren. Och det är väldigt ofta jag får frågan, hur har du gjort för att få Milo rådjursren och inte bry sig om djur man möter ute i naturen? Vi jagar och använder Milo som eftersökshund, där vi helt enkelt spårar skadade djur. Och det vi vill med honom är ju att så fort man sätter på honom en sel och spårlina, att han då börjar spåra djur som i första hand är skadade och där det finns blod i spåret. Men även kunna spåra ett djur utan blod i spåret. Men det vi också vill är att han inte spårar hela tiden och jagar så fort han känner vittringen av ett djur eller upptäcker ett viltspår ute i naturen när vi är ute och går. Och därför så är det viktigt att man får hunden rådjursfri så att man kan gå med honom i naturen utan att han följer allting som han stöter på. Jag har gjort en liten film där jag helt enkelt satt en GoPro på mitt huvud där jag har gått ut med Milo för att försöka visa er hur jag gör det med honom. För det här är ju inte någonting som man tränar på någon träningsplan eller rastgård eller någonting, utan det här kan man ju bara göra ute i naturen. Jag har ju förmånen att bo precis granne med Ersta vikens naturreservat där det finns massor med dovhjortar. Vi är ute och går ofta och vi kan se 10 stycken på en promenad, väldigt, väldigt ofta. Så han har ju varit i en miljö där det hela tiden finns djur, där vi hela tiden möter djur och där vi hela tiden korsar spår till djur. Så att redan från det att han var valp, alltså första gången när vi var ute och gick med honom, så tog vi honom till den här miljön och så gick vi med honom i den här miljön. Och redan ifrån början så började vi att ignorera ett beteende där han följer spår eller vill springa i kapp djur. Och där vi berömde ett beteende för varje gång han inte gjorde det. Och det här är egentligen hela hemligheten. Sen handlar det egentligen bara om frekvens och att vara konsekvent. Vi går varje dag i det här området. 5 dagar i veckan. Och vi har en promenad om dagen där fullt fokus ligger på att bara träna det här med Milo. Jag brukar prata om en gummisnodd. Jag gör även det sen i filmen. Men för att förtydliga det här då. Det handlar om att han springer lös men aldrig kommer längre bort ifrån mig än att jag vet att jag kan kontrollera honom till 100%. Och det är precis som en gummisnodd. Den töjs ut och så länge den inte översträcks så att den brister, så att jag tappar liksom kontakten och kontrollen med honom, så kan jag via ett kommando dra ihop gummisnodden och på det sättet ta kontroll med honom. Och hur långt en sån här gummisnodd kan töjas ut, det är ju väldigt olika från hund till hund. En hund med en stark jaktinstinkt kommer ju behöva en väldigt kort gummisnodd. Man behöver ligga på mycket intensivare och mycket oftare och hålla honom nära sig så att man har den här kontrollen och närvaron. En hund med en svagare jaktinstinkt, där kan man ju töja ut gummisnodden längre. Milo är en jaktlabrador. De har ju inte en stark jaktinstinkt där man vill följa djur och skälla på djur och jaga djur. De har ju andra egenskaper som är något bra för en jaktsituation. Men just den biten är inte stark hos dem. Så att min gummisnodd med Milo, den är någonstans mellan 50 upp till 100 meter beroende på hur tätt området är och hur långt jag ser. Och vad är det mer av för knep? Jo, det är faktiskt någonting som jag brukar jämföra med meditation eller med mindfulness. Det är 100-procentig närvaro på promenaden. Så det här är en promenad, han rastas ju, springer runt och nosar och bajsar och kissar. Men i och med att vi är i den här miljön där det är så mycket djur, så utmanas han ju också hela tiden till att nosa upp det här och liksom följa det här. Vi ser djuren, vi stöter ju på dem och står 10 meter ifrån dem. Och
Här utmanas han ju hela tiden att reagera med sin instinkt och springa fram till djuret eller följa ett spår eller liksom springa fram och nosa på och se vad det här är för någonting. Och då är det ju från förarens sida extremt viktigt att man är totalt närvarande hela tiden. Så även om man går med hunden så är verkligen fokus hunden och titta på hundens signaler, titta på vad hunden gör. Och där man ska observera det minsta förändring i beteende där man upptäcker att hunden faktiskt antingen känner en lukt som den reagerar på eller upptäcker ett djur som den reagerar på eller en vittring som den reagerar på. Och i samma sekund, den här sekunden innan hunden vill reagera på det och antingen då följa spåret eller springa åt ett håll där ett djur finns, så ska man stoppa den. Och det gör ju jag genom ett kommando som är stopp, sitt. Och då får jag hunden att sitta. Och sen så har jag en stenhård koll på honom när han sitter. Och så fort jag ser att han rör på sig så förstärker jag och säger stanna, sitt. Och så berömmer jag honom under hela vägen fram tills dess att jag kommer fram till honom. Och när jag kommer fram till honom så ger jag honom lite godis och berömmer honom. Och så säger jag varsågod framåt. Och så går vi vidare på promenaden. Som sagt, mycket beröm. Det ska vara kul att vara med husse eller matte. Och det ska vara roligt. Allting handlar faktiskt om en relation som baseras på kärlek, närvaro och tillsammans. Och lyckas man upprätthålla den här frekvensen, lyckas man upprätthålla den här kontinuiteten och konsekvensen, ja, då får man till slut hunden rådjursren. Och där man kan gå honom, med honom lös i ett naturreservat även om hjortarna springer. God morgon. Fantastisk vinterdag idag i Stockholm. Minus 3 grader. Har snöat lite över natten. Kanske en 2 centimeter eller något. Så förmodligen trafikkaos idag. Jag har med mig GoPro'n idag. Och det som är dagens övning är att filma en promenad med Milo. Och många kan ju då fråga sig, varför ska vi filma en promenad med Milo? Jo, jag får frågan väldigt, väldigt ofta. Hur har du fått honom rådjursren? Vi jobbar ju med eftersök med Milo. Och han spårar och söker när vi har lina och sele på honom. Men annars så kan han ju stå bredvid en dovhjort eller ett rådjur och titta på det och sticker inte iväg utan är helt rådjursren. Och det är ju många som har frågat hur gör du för att det ska bli så? Och det finns ju inte ett knep utan det här är ju någonting man måste börja träna på från första sekunden när de är små. Och det har vi gjort här på Erstavikens naturreservat som ju är ett område där det finns enormt mycket dovhjort. Och här har Milo gått sedan han var liten. Han har promenerat och blivit tränad i att inte ta spår som det inte finns blod i. Han har blivit tränad i att inte spåra eller följa spår om man inte har sele på sig. Och också möta djur och se djur framför sig utan att springa efter dem eller att helt enkelt börja jaga. Och det här är någonting som jag tränar varje gång vi är ute och går här. Och det gör vi i praktiken en gång om dagen, 5 dagar i veckan. Lördag, söndag då brukar vi inte gå här utan då går vi på andra ställen eller så är vi uppe i Dalarna. Men 5 dagar i veckan så går vi här i det närmsta. Och varje promenad är ett träningstillfälle. Och det tänkte jag visa. Därför har jag tagit med mig kameran. Jag ska berätta lite hur vi tänker och hur teorin bakom det här är. Milo är ju en jaktlabrador och han är tränad i eftersök. Vi jagar och använder honom för att söka efter skadade djur. Han är inte tränad i apport eller annan typ av jakt. Och han är heller inte en tävlingshund. Och
Vi lägger ingen jättemöda på att det ska vara exakt så här. Bara för att man säger så på tävling eller på ett reglemente. Utan han är tränad så att det ska funka praktiskt för oss. Så de som är tävlingsintresserade och det ska vara exakt på millimetern kan börja titta på en annan film nu. För det är inte så vi har tränat Milo. Utan han är tränad i att det ska funka i verkligheten praktiskt. Och det här är det jag ska försöka visa idag. Han är tränad till att alltid vara lös. Så att han springer alltid lös. Och vi träffar säkert 10 dovhjortar varje gång vi är ute och går. Vi passerar massor med spår. Vi spårar i den här terrängen också. Och när vi lägger ett spår då som ligger 24 timmar så är det ju massor med djur som korsar de här spåren, färska spår. Och tanken där är ju såklart att man inte ska följa dem utan det rätta spåret. Och när vi möter människor till exempel, eller andra djur, hundar eller också dovhjortar, då har jag lärt honom att sätta sig ner. Så när han är lös och när han springer så ser ju han mycket snabbare än vad jag gör när någon kommer eller när ett djur dyker upp. Och då sätter han sig. Och då ser ju jag på honom att nu är det någonting där framme. Och då säger jag åt honom att stanna kvar sittandes och så går jag fram till honom. Och det här funkar fantastiskt bra för det här är ju ett sätt att markera dels djur såklart, vilket är användningsbart när man jagar. För att han ser ju djuren mycket bättre än vad jag gör. Stanna Milo. Varsågod. Han ser ju djuren mycket bättre än vad jag gör. Mycket tidigare än vad jag gör. Och då kan jag få honom att stanna, sätta sig ner. Och så kan jag smyga mig fram och se om jag kan se djuret och också skjuta djuret. Så jag kommer att sätta kameran på huvudet och så kommer vi se promenaden så får vi se vad som händer. Är det bra? Milo! Nu ser jag att han ser någonting där borta. Får man vara lite uppmärksam. Hela min träningsfilosofi går ut på att vara enormt närvarande. Och titta på honom hela tiden. Milo! Milo, stanna! Hit! Hit! Skynda hit! Hit! Skynda hit! Hit! Tja, kom då! Skynda dig! Skynda dig, gubben! Skynda dig! Tja, kom! Tja, kom då! Kom då, kom och sitt! Kom och sitt, duktig gubbe! Min träningsfilosofi går ut på att vara närvarande på promenaden. Hela tiden. Därför blir det här lite som mindfulness eller meditation faktiskt. Nu ser ju han någonting där borta. För han tittar åt samma håll. Och antingen så är det ett djur eller så är det andra människor. Eller en hund. Och därför så kallade jag in honom här för att avståndet mellan honom och mig skulle bli lite mindre. Så att jag kan ha lite koll på honom. Och upptäcka vad det är som är där borta. Så min metod går ut på att titta på honom, observera honom hela tiden. Och när jag ser att han ser någonting, i den sekunden, ta kontroll över honom. Och för varje gång jag lyckas ta kontroll över honom, om det till exempel dyker upp ett djur och få honom att sätta sig ner eller komma till mig, så har ju jag förstärkt ett beteende där han inte bryr sig om vad som är där borta. Eller springer dit eller vill ta kontakt med det. Det kan ju vara människor med andra hundar till exempel. Och det här är verkligen liksom hela hemligheten. Det är ju att hela tiden liksom ha en koll på honom. Inte låta honom vara för långt bort så att jag inte ser honom. Och när han upptäcker någonting, ta kontroll över honom. För varje gång jag lyckas att göra det så förstärker jag ett beteende som jag vill ha. För varje gång jag misslyckas och han sticker iväg till det här djuret eller till den här personen, till den här hunden. Så förstärker jag ett beteende jag inte vill ha. Så det här handlar verkligen om
fokus på honom, närvaro i promenaden med honom och att helt enkelt se till att träna honom i att inte vara för långt bort ifrån mig. Så när han kommer för långt bort och till exempel ska gå in i ett buskage eller någonting, då stannar jag honom. Antingen så säger jag åt honom att sitta tills jag kommer i kapp, eller så kallar jag in honom så att avståndet krymper. Jag brukar förklara det här med att det är som en gummisnodd mellan honom och mig. Den här gummisnodden töjs ut när han sticker iväg. Och en gummisnodd drar ju hela tiden honom tillbaka till mig. Och det är ju den här kontrollen och den här relationen. Nu ser jag ju någonting också, tror jag. Den här relationen som är mellan honom och mig. Och där han vet vad som gäller. Men om man töjer ut gummisnodden för långt, då försvinner den här relationen och så brister gummisnodden. Och det är då han kan sticka eller hitta på egna grejer. Eller helt enkelt göra vad han vill. Så det gäller verkligen att hålla den här gummisnodden utsträckt, fast till där man vet att den så att säga kan dra honom tillbaka. Och att vara närvarande och observera honom. Så att gå och spela in en film som jag gör nu till exempel, där jag får tänka på vad jag säger, är egentligen inte optimalt. Eller att gå och prata i en telefon eller vara två stycken. Varsågoda, kom här. Nu går vi hitåt. Varsågod. Eller att vara två stycken och så går man och pratar med varandra och så vidare. För då tappar man den här närvaron. Och det här gör vi varenda dag. Jag kan ju också bara träna det här med att stanna honom och sätta honom. Bil och stanna. Stanna. Sitt. Duktig. Stanna. Jag kan ju bara träna honom så här. För att upprätthålla kontakten. Upprätthålla relationen. Så går jag i kapp honom. Ger honom en liten godis. Berömmer. Och så får han sticka igen. Kom där, gubbe. Ja. Duktig. Varsågod. Och så sticker han igen. Jag vet ju vad djuren går här, för jag har ju gått här så många gånger nu, så att jag vet deras stråk och vad det är störst sannolikhet att träffa djur på djur. Och nu går vi in i ett sånt område. Och då gäller det ju verkligen att hålla koll på honom. Och vara närvarande och observera. Nu ser ni ju här att han har stuckit iväg lite så att inte jag ser honom. Och då brukar jag se till att få lite kontakt med. Nu ser jag honom bakom granen här, så att det verkar inte vara någon djur här. Hej gubben. Jag har lite olika kommandon som har olika stränghetsgrad, kan man säga. Ett sätt är att jag visslar och på det sättet håller en kontakt med honom, så nu ser jag honom inte till exempel. Då vet jag att han stannar upp lite, så väntar han lite på mig och vill ta reda på vad jag vill. Inte speciellt strängt kommando, nu är han där nere. Milo, stanna! Stanna! Sitt! Sitt! Milo! Sitt! Sitt ner. Milo, hit. Skynda dig hit. Skynda dig hit. Hit. Ja, kom då. Kom då. Kom då. Ja, kom då, gubben. Kom då. Så duktig. Så duktig. Så duktig. Och kom. Och sitt. Duktig. Det här är ett område där det nästan alltid står djur. Och då vill jag ha honom nära. Hit är det strängaste kommandot. Då kräver jag av honom att han kommer. Han måste komma då. Och oavsett var han är, hur långt bort han är, eller om han till exempel har stuckit iväg en bit och det tar ett tag för honom att komma, så är jag alltid glad och positiv och ger han beröm när han kommer på kommandotid. Nu ser han någonting där borta. Nu ser man tydligt att här är det någonting. Milo! Gubben! Ja, vänta på husse. Vänta på husse. Här är det säkert ett spår som går upp.
Vi ska kika på om det är där. Ni ser stubben där som landmärke. Stanna gubben! Milo! Stanna! Sitt! Sitt ner! Milo! Sitt! Duktig! Vi ska se om det här är spår, men jag tror nog att det måste vara någonting där uppe. För han brukar reagera sådär då. Ja, ja, det är någonting där uppe, jag vet. Låt det vara gubben. Nej, hit, kom här, här. Kom här, här. Hit, skynda dig hit. Så duktig. Så duktig, kom här och sitt. Och så, sitt, nej, stanna. Sitt ner. Här tittar vi. Ser vi ett spår här, jag hoppas ni ser det i kameran. Här har det ju gått en dovhjort. Ser vi spåret som knallar upp här. Och sen så är den förmodligen här uppe i buskaget. Och det är det han markerar. Han har säkert känt lukten av den. Och sen så har han ju då hittat det här spåret som passerar över. Och det är mycket möjligt att han hör den eller till och med känner vittringen av det. Jag ser inte riktigt hur vinden går här. Vänta, vänta Milo. Jo. Vinden kommer ifrån det hållet och blåser så. Så vinden kommer ifrån det här buskaget och det är därför han känner vittringen utav hjorten. Här har vi ett perfekt exempel på man håller koll på honom. Man ser hur han markerar att här är det någonting. Hur man måste ta kontroll över honom. Och se till att han inte börjar följa det här spåret hux flux. Det vill han ju såklart. Det är ju jätteroligt. Och här kommer en person. Hej. Nu såg jag inte han den här personen utan han gick ju på stigen. Djuret är ju där uppe mer intressant då. Men när han markerar så tar man kontroll över honom. Man ser till att han inte följer, får kontakten med honom, ger honom lite godis när jag kommer ikapp. Och mycket riktigt så såg ni att det var ett spår där. Ni såg att det hade gått en hjort och att den var uppe i det här buskaget. Och här har vi ju lyckats att förstärka ett beteende hos honom där han markerar spåret, han ser att det... Eller man ser att det är ett djur som går där och förmodligen är ganska nära. Men han får inget beröm överhuvudtaget. Annat än när han inte följer spåret. Utan lyder mitt kommando, kommer till mig och man har en kontakt med honom. För varje gång man lyckas med det så förstärker man beteendet att inte följa spåret eller att bry sig om djuret. Och det här handlar om att verkligen repetera. I det här fallet så är ju terrängen väldigt öppen. Så man ser ju ganska långt här. Och här gäller det ju som förare då att hålla koll. Titta långt bort längs stigen här och se. Är det några människor som kommer? Är det några djur här borta? Och försöka upptäcka det före honom. För gör jag det, då vet jag ju att nu kommer jag till ett nytt moment här. Där jag får en möjlighet att träna honom. Och... säkerställa att jag är liksom sekunden före honom på mina kommandon. Han är ju så duktig nu så att skulle det komma någon här borta då sätter han sig och så väntar han på mig. Om det inte är så att det är någon som går med en hund som är lös som springer mot honom. För då kan han ju såklart inte riktigt hålla sig utan vill leka eller möta upp hunden då. Men skulle det komma någon här borta med en hund då sätter han sig ner och sen så tittar han på mig och undrar, vad får jag göra husse? Och det är precis det beteendet man vill ha. Nu är han väldigt långt bort igen så nu ska jag kalla in honom. Milo! Hit! Skynda dig hit! Ja! Kom där! Kom där gubben! Jag skynder hit! Jag skynder hit då! Jag skynder hit! Ja, kom där! Kom där! Kom där! Ja, duktig! Kom och sitt! Kom och sitt! Ja, så duktig! Så duktig! Varsågod! Varsågod. Och det är ungefär så långt jag vill att gummisnoden ska töja sig. Det är någonstans runt en 50 meter, 60 meter kanske. I den här typen av terräng i alla fall. Här ser man ju tydligt och det är bara en rak sträcka.
om man går in i ett område där det blir tätare, då kanske jag vill ha det här till och med kortare. Nu tittar jag bort där. Antingen är det ett stubbe eller så är det en dovhjort. Nu skrämmer jag alla dovhjortar med att jag går här och pratar så högt, så att chansen att vi ska få se någon är mikroskopisk tyvärr. Men det är någonting där, för ni ser att han har stannat. Han står och tittar. Och han undrar, vad ska jag göra, husse? Vad ska jag göra, husse? Här Milo, gubben, stanna, sitt, Milo, sitt, Milo, Milo, sitt. Duktig. Duktig. Stanna där. Jag stannar och väntar på husse. Så här är det någonting igen, garanterat. Hade på känn att det skulle vara något här, och mycket riktigt så bekräftar ju han det då. Ska se om vi hittar något spår. Här brukar det vara dovhjortar upp till vänster här. Så är duktig. Där, här gubben, kom. Inte sticka när jag säger till, sitt ner. Ja, nej, sitt. Stanna. Varsågod. Vi ser om vi ser något här. De här dovhjortarna är ju nästa tama. Så man kan ibland, trots att man går och pratar högt eller ropar på Milo, se dem. Deras naturliga skyddstaktik, det är just att blickstilla. Smälta in i terrängen. Det har faktiskt hänt att jag och Milo har gått, alltså 10 meter bakom en dovhjort som går framför oss på stigen. Och ja, alltså 200 meter utan att den sticker iväg eller att han sticker iväg. Och då säger jag åt honom att gå fint bredvid mig, och då går han bredvid mig. Så går vi och tittar på dem. Så min metod, det är egentligen mental närvaro under promenaden. Titta på hunden hela tiden. Läs hunden. Och när hunden markerar, vilket den gör, det är min erfarenhet i alla fall så att en hund börjar inte med att rusa iväg efter någonting, utan ofta så tittar de, undrar vad det är. Öronen går upp lite, de stannar till en sekund. Och det är där man måste börja ta kommandot om man vill få dem att inte reagera med instinkten och följa. Ja gubben. Men vi går rakt. Här är, nej, andra hållet, Milo, där. Titta på mig. Där. Milo, titta på mig. Här går vi. Varsågod. Här går vi. Här. Varsågod. Så ja. Duktig. Ska vi se här bara så att det inte är något djur. Nej. Inget djur, för han vill verkligen hitåt. Ingenting vi ser uppenbart i alla fall. Det här behöver inte vara ett djur. Det är nämligen så att här är det ett vägkors. Där vi ibland går höger och ibland går rakt fram, som vi gör nu. Och i och med att vi går här så ofta, så vet ju han att vi kommer att gå antingen eller. Och då brukar han stanna och titta på mig och undra vilken väg ska vi gå. Så jag lär ju honom genom att peka vart vi ska gå. Och det är vad jag tror hände där. Fast han brukar vara snabbare på att följa mitt pekkommando. Så och därför jag blir lite tveksam till om det kanske var något. Det har ju gått en människa här, ser jag på fotspåren. Och kanske är så att de slängde vänster där, och så att
det var en person där borta istället. Och det är garanterat hjortar runt om oss just nu. Det här är ju ett naturreservat och går man tyst här och smyger fram lite, då brukar vi se 10 hjortar på en promenad lätt. Ibland så ser man ännu fler. De kan stå på fältet här nere och vara en klunga på 20-30 djur. Nu har han stuckit in i skogen här. Och det betyder ju oftast att det kan vara något då. Ska kalla in honom och se om han kommer direkt här. Milo! Hit! Hit! Skynda dig då! Skynda dig då! Skynda dig då! Ja, hej gubben! Hej gubben! Hej, kom och sitt! Kom och sitt, duktig! Varsågod! Vilken fantastisk dag idag. Igår var det becksvart, lerigt och regnigt. Och så snöade under natten, kanske 2 centimeter. Och så har solen kommit upp så här. Det är de här vinterdagarna man längtar efter. Ljust, fint, klart, hög luft. En perfekt dag för hundträning. Nu ser ni tydligt hur han markerar. Jätte, titta på mig. Nej gubben, vi ska inte gå där. Gå rakt fram. Gå rakt fram. Nej. Milo, där. Följ stigen. Duktig. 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 Nej, vi struntar i den där. Vi struntar i den där. Vi struntar i den där. Jag vet att det är något där. Jag vet att det är något där. Ska vi se om vi ser det då. De är ju experter, de här jäkla djuren, på att stå still. I och med att jag jagar så har jag ju pluggat på om dovhjortarna. Och de går ju oftast i en flock om 5 upp till 15 djur. Och har någonting som kallas för ett hemområde. Där kalvarna och... Jag glömmer alltid de här jäkla orden. Honorna stannar. Och hjortarna, som killarna kallas. De brukar faktiskt lämna flocken till ett eget område efter det att brunsten är över. Och den är ju över nu. Den är ju normalt oktober, november. Och... Då går ju dovhjortarna i en flock på sitt hemområde då, grupper om 5 upp till 15 djur. Och där man har en ledarhona som då leder den här flocken. Ska vi se om man hoppar i här i bäcken. Brukar han göra. Ah, vad duktig! Ja, vad duktig! Hoppade över badet idag. Och... Hanarna då, de hänger för sig själv och går i en egen grupp som delar upp sig. Nu har jag sett grupper med dovhjortar här där hjortarna eller killarna fortfarande är kvar. Då. Så jag vet inte riktigt om det här har skett än. Gubben! Här! Här! Kom hit! Hit! Nu är vi tillbaka här. Hit! Milo, hit! Jag skyndar hit! Skynda hit! Skynda hit! Skynda hit! Ja, du är så duktig! Så duktig! Kom och sitt! Kom och sitt! Ja, duktig! Så, nej, gå fint nu! Gå fint! Kom, gå fint nu bredvid mig! Gå fint! Ja, duktig! Gå fint! Nej, gå fint! Gå fint bredvid mig! Ja! Så duktig! Så duktig! Ja, gå fint. Gå fint. Nej, gå fint. Milo.
Ja, så duktig. Gå fint med oss. Ja, så duktig. Så en duktig vuxen. Nu går vi tillsammans här. Här går vi, här, kom. Nej, gå Milo. Stanna upp lite, gå fint. Gå fint. Ja, gå fint. Varsågod. Här hoppas jag ni ser jordspillningen. Den var ju inte här när vi passerade alldeles nyss. Och det är ju den här hjorten som man nu följer spåret på. Nej, här, kom ner, Milo-gubben. Milo-gubben, här, kom ner här, kom ner. Kom ner här. Ja, duktig, duktig, duktig. Ska vi se här då. Se oss omkring lite om vi ser något. Men det är ju tydligt. Det var ju här vi passerade precis innan vi såg den här gubben som kom. Och där hade markerat spåret. Och där det stod en hjort uppe i buskaget. Nu har ju kommit ner här igen. Bajsat på stigen här. Och sen hört oss förmodligen och stuckit upp igen. Så att. Där har ni ett bevis på. Att. Hjortarna är omkring oss. Och här ser ni ju såklart ytterligare en. Stanna gubben, stanna. Här ser ni spåret. Nu har vi gått åt det här hållet och här nu någonstans, ja, här uppe då. Och det är förmodligen ett par hjortar i det här området då, då som han känner och vet om att de finns här. Ja gubben, kom så går vi här, kom så går vi här. Ja du är så duktig, du är så duktig. Följer inte efter dem, nej det gör det. Ja, så duktig. Jag ska sätta på mig GoPro någon gång och gå tyst. Och inte gå här och prata för kameran. Så ska vi se om vi kan se dem. Nu är de väl här. Hoppas vi får se något. Jag ska vara lite tyst nu. Gubben. Ja, ser ni hur han följer nästa spår? Här syns ju tydligt. Milo, kom. Här ser ni hur en bock har gått. Eller en hjort. Nu följer han ju spåret. Här, kom här. Kom gubben, kom. Milo. Milo hit. Milo, hit. Här. Skynda dig hit, du ska inte följa. Kom, kom. Skynda dig hit. Ja, duktig. Ja, duktig. Så duktig. Så duktig. Kom och sitt. Du är så duktig på att markera. Så duktig på att visa husse. Kom här, kom, vi går här. Kom, gubben. Ja, så det. Det är absolut tre färska hjortspår, hjortspillning vi har sett här. Och vi har tydligt sett hur Milo har markerat det. Men där jag kontrollerar honom. Och när jag har kontroll på honom och han gör som jag säger så förstärker jag det beteendet genom att berömma honom och såklart ge honom en liten godbit. Här går vi. Rakt ner. Här går vi. Här går vi. Kom gubben. Kom då gubben. Kom då. Ja kom då. Så duktig. Så duktig. Här brukar också stå hjortar bara precis innanför. Blickstilla då, för det är som sagt var deras sätt att
inte röja sig, det är ju att stå still. Vilket är smart, för de smälter ju in i bakgrunden som bara den. Gubben! Gubben! Där är han. Det gäller verkligen att ha koll på hur han går och han går. Hur brukar vi gå här, höger eller vänster? Nu ska gå vänster. Går vi hitåt, kom! Går vi hitåt, kom! Här! Här går vi, kom! Jag ber om ursäkt över den skumpiga färden, för ni sitter ju på mitt huvud och åker. Men that's life. Här brukar vi ju möta människor. Ska vi se om vi gör det? Om man sätter sig. Här går vi, gubben. Här går vi. Varsågod. Så ja, duktig. Jag vill att han går till höger om vägen. Det finns en stig. Och inte på vägen. Gubben! Milo! Milo! Gå där! Gå över vägen! Höger! Här! Milo! Där ja! Duktig! Duktig! Jag pratar till honom som till människor, fast kanske något barskare. Men det funkar väldigt bra. Här uppe kommer en människa. Och tyckte det såg ut som en hund i koppel. Och det ser jag, han hittar på den här byrackan. Han ska sätta sig ner och titta tillbaks på mig. Och undra, husse, vad gör jag? Då agerar han rätt. Jag brukar faktiskt stoppa honom här när jag ser det här. Men jag tänkte att det skulle vara kul att se vad som händer. Och om vi kan fånga det på kamera. Ser du, nu har han stannat. Sitt! Milo, sitt! Sitt! Nu sitter han ner. Det är en människa utan hund. Stanna, gubben! Duktig! Duktig! Så duktig! Så duktig! Stanna nu! Stanna! Sitt ner! Sitt ner! Nu stannar vi. Nu sätter vi på oss kopplen. Nu sätter vi på oss kopplen. Så! Så då. Då har vi gått vår promenad. Den här sista biten brukar jag alltid sätta på honom kopplet. För det är också viktigt faktiskt att träna honom med att gå i koppel och att inte dra. Inte dra, gubben. Jag går väldigt sällan med honom i koppel. Inte dra, gubben. Inte dra. Såja, duktig. Susanne
går med honom mycket, mycket mer i koppel. Och det är hon som kör koppelträningen. Inte draggubbe. Nu är det någon hund som kommer här borta, misstänker jag. Bara med människor utan hund. Men inte dra. Viktiga är ju att han kan gå i kopplets förlängning utan att dra. Han behöver ju inte gå liksom fot eller nära på något speciellt sätt. Han ska inte dra. För då kan man ju bekvämt rasta och gå på en trottoar och så vidare. Och det är han faktiskt ganska duktig med. Så är det, gubben. Stanna. Sitt. Sitt. Ska vi säga hej då till publiken? Ska vi säga hej då till publiken? Här. Ska du ha den? Här. Här. Nu tittar han efter hundar. Kom då.